Hennes kuk fattas bara. Heja, heja. Åh, herregud. Din tur, pappa. Ja, Sven, din tur. Åh, jävlar! Sven. Sven. Vad gör du? Fan, du lever ju. Nej, jag är död. Jag ringer från graven, ja. Ja, det är nice. Tog du med frukten, den jävla fitta. Nej, den har ju bara på den krossad. Fuck you. Du, hon blev till sig istället för hon började prata om isbitar. Så hon skulle gå och köpa hela lagret. För här skulle fan experimentera snabbt. Så here we fucking go. Isbitar? Steffen? Ja? Jag behöver fixa lite saker i min huvud här. Så det. Det är bara två begravningar. Jag hör av mig snart. Jag ska fixa lite saker. Ja. Oh my fucking god. Ska du ta livet? Nej, nej, nej. För fan. Skriv aldrig sms och gå samtidigt. Du är ju verkligen. Du hade fucking trätofflar när du var typ 9. Kommer hon? Först kom hon satt av en dator. Var för 2 år sedan. Kör runt epatrakt och drack sprit och lekte med fällkniv. Jag har aldrig sett en epatrakt. Hallå? Pappa, dina skor lyser över hela fucking kommunen, du vet va? Alltså de skorna. Varför svarar han inte? Åh, herregud. Jag har en bild som jag har sparat så länge. För den är så ful. Okej, den här kommer jag visa. Och det här är för att jag älskar er, okej? Okay? Och den här kommer klippas. Och jag vet att den kommer göra det. Men alltså, det här är min humor egentligen. Okej, okay, nu får okej. Okay. Tar jag. Ja, du. Tack. Vi har glömt att äta sten. Åh, oh, nej! Hon är inte som, när det kommer till känslor sånt, hon är inte som Frida som sätter dem på plats, liksom. Knarkat. Jävlar, alltså vill testa det. Sätt det. Men alltså. Visst var det nice? Kom igen nu då. Visa nu. Visa nu att du har gjort det förtjänt utan den här. Nej, men vad är det? Jag går bort. Alltså det går inte. Det är för fan. Då slog jag mig. Nej, men varför står du här? Jag fan, ja. Nej, men jag svär. Åh. Ergo, känner du han på Telenor fortfarande eller? Har du röst att ringa honom och se om de kanske kan kolla upp telefonnätet? Jag kan se. Jag får ju lägga mig i nej, men alltså. Jag går och lägg mig. Åh, gud. Alltså, jag tänker inte ta, jag tänker inte. Du verkar ha en intressant Facebook-profil. Jag vet inte, jag kommer inte på något annat. Vänta. Ja, men jag vet inte. Jag tror att din mamma har bra gener, för jag tycker du ser söt ut. Kan man säga så? Nej, men du är till 17, gud, det kan jag inte säga. Nej, för fan, ta tillbaka det. Jag tror att din pappa är snygg. Jag hade lätt kunnat bli en styr mamma. Ja, det här är inte alls bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Nu har jag gett dig typ 3 komplimanger. Nu har du 2 stycken i mig, okej? Okay? Du har 2 timmar på dig. Ja, men alltså. Okej, okay, förlåt, jag ska sluta. Jag hade Onion, vad du gjort om jag blir en styrmamma? Nej, men jag tänker, för Onion har ändå bra gener. Då måste hans pappa vara snygg, right?
Och då tänker jag att jag kan ta hand om Onion. Ge han mat och sånt. Vänta. Jag kan detta. Nej, jag nog inte heller. Det blev ingen CD. Det blev ingen CD? Nej, för nu fan kröp du under soffan. Mamma. Det... Ja. Åh, herregud, så kommer nästa. Alltså... Jesus. Ja, vad är det nu? Va? Det, ja. Vad är det bra? Så här knullar han Ayel. Vad fan? Ayel är så här. Vad är det för fel? Vad har du för störningar, människa? Jag vet inte. Tydligen. Men jag så ibland. Ja, men det är ingen fara så. Så det är lugnt. Jag har slutfiktat och avlägsna dig fortare än fan så alltså... det går. In i biljäveln och åker. Oh my fucking god, Frank! Så där är jag. In i bilen. Alltså, varför? Åk härifrån. Jag hade det under kontroll. Skulle precis gå, Frank. Vi ska för fan vara där nu. Ja, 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 ja. Ja. Gå. Gå, min hoj. Gå av. Nej, men det är... Nej, nej. Gå, min hoj. Vad är det för fel på dig? Det är inga problem. Det är inga problem. Jag tycker att sängen. Alltså, Angel, vi måste ha hojen. Vi måste ha den. Du får inte... Så, sen gör man här. Det är svenskhäl. Alltså, det går sant så mycket. Hallå? Ska jag köra någon av er? Släpp mig ut så kör jag. Jag tror att det kör. Ge mig nycklar. Ge mig mina nycklar. Hugo? Kan du köra från fucking stationen? Hugo? Nej. Hugo? Stefan, upp med händerna. Upp med händerna. Du fucking driver med mig. Upp med händerna. Upp med händerna bara. Du driver med mig, Hugo. Ja, snälla, upp med händerna. Jag kommer ta Hugo, händerna. Du fucking driver med mig, va? Vad gör du? Hugo! Vi har Stefan i år. Hugo, vad gör du? Men fuck, bryr sig om den? Oj, oj, oj. Ja. Jag vill inte sitta inne själv, annars kommer jag dra tillbaka alla jävla grejer sagt att det är nej, bullshit. Nej, stopp. Roffe är på väg. Mm. Eller vill du hellre ha Harald? Nej, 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 nej. Så kommer jag själv söka upp dig på din adress och jag hoppas att du har en familj eller något där som jag kan... Nej. Som jag det. Kan... Jag kommer ta dina barn och flå dem. Jag kommer sätta upp dem som en kökslampa med en fucking LED-lampa till så att de lyser upp i taket. Sen kommer jag ta hans fru och så kommer jag snitta upp hennes tunga. Nej. Och så kommer jag använda henne som en sminkborste sen till min foundation. Nej. Kan du skriva det? Skriv, nej. Roffe! Nej. Skriv! Nej. Men jag är inte klar. Det är bara för introt. Ja, men... Inte bara förrått oss. Jag är inte förrått. Inte bara förrått allting du står för. Allting du svor för att inte vara. Pappa. Det är vad du har gjort. Nej, Frank, lyssna på mig. Lyssna jävligt noga på mig. Jag har inte sagt någonting. Jag är färdiglyssnad på dig och dina lögner, Stephanie. Snälla. Jag vet inte hur det ser ut. Gromal. Nej, jag ljuger inte. Jag ljuger. Du är en mjuk. Nej. Blåögd, jävla vakten. Fitta. Vad är alla vakterna? Du är en fucking snitch, är du. Du är en nej, fucking Frank, snitch. Lugn, lugn. Fattar du? Säg hej till mamma för mig, alltså Steph. Pappa, nej, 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 nej. Säg hej till Frank, mamma. Lyssna på mig, jag visste ingenting. Clear. Stanna där ute. Det är fortfarande ingen puls. Hon har varit borta för länge nu. Stefanie Aronsson dödsförklaras 22.39. Den 9 juli 2019. Dödsorsak... Hej. Hallå. Hur smakar din korv? Eller...
Det är bra. Eller va? Den är så jävla hög, alltså. Alltså, swear jag misstag så jättemycket. Alltså, den är så jävla... Tack personen, Johnny. En sekund, jag kan köra. Klara till Roffe. Jag lyssnar. Kan du gå ner till frekvens 2 så jag kan testa om min kamera det funkar? Det funkar. Ja, absolut. Det funkar ju. Det funkar. Klara till Roffe. Jag tror han hoppar ner frekvens 2. Ja, men du sa ju hoppa. Korrekt. Samson är ett jättebra namn på en tjock svart katt. Ska jag köpa en sån då? Ja, gör det. Okej. Okay. Det blir jättebra. Hej då. Hej då. Hej Kjelle. Kjelle. Ja, 4 av sommaren. Tjuvlyssnar du då? Åh gud! Hugo! Jag vet inte vad heter då. Tack Tomer eller något. Klara. Då är jag typ tack som fan. Ingen fara. Ingen fara. Tack Tomer! Vänta. Jävla skor! Hjalmo? Hjalmo? Ursäkta mig! Jo. Kan du gå från min säng? Nej, jag ska vakta Hugo. Okej, god natt. Nej, det är natt. Hello, Ox. Jag är DJ Al-Qaida. Johannes. Ja, tjena på dig. Vad ska jag köra? Jag tror jag får stöd barnen om jag kör så här. Det gör du garanterat. Vi får söka till fots för vi. Håller du på med? Nej, gud förlåt, jag har larmen plingar för att bort. Alltså, han står och tar ett jävla blod i ansiktet som du jag, inte jag vill se. Jag går bort en stund, I'm sorry. Alltså, ingen sånt tillbaks. Ställ ingen sånt tillbaks. Den. Tjena Lisa. Vill jag korsa till Kjelle? Vill jag korsa till Lilly? Lyssna. Vill jag korsa till Adam? Vill jag korsa till Max? Kan du upprepa vad är det för fordon ni ska stå på? Vitt arbetsfordon. Kjelle? Lugn. Oh my god! Lugn! Kjelle? Vitt arbetsfordon rör sig västerut från torget, beväpnad man. Okej. Okay. Vi får släppa detta. Vi får bli oss. Tjena. Åh nej! Inte igen! Jag ber så hemskt mycket om ursäkt! Alltså det är tredje gången! Jag ber så hemskt mycket om ursäkt! Jag måste sticka... Hallå? Alltså jag skulle driva radio join! Alltså jag måste binda bort den! Nu har vi inget vi kan mäta med. Slå alltså hårt. Nu får du bli som du blir. Jag hämtar tumstocken. Praktiska. Jag hämtar tumstocken. Starta Google Sketch. Nej men! Oh, jävlar! Nu åker vi. Okay. Ja, men bli den där för att de jag vill landa också ska göra det. Och tänd lite. Det är bara ett bastu. Oh my god!
vad tror du? Inte bra. Okej. Jag kommer! Skrik Steff en gång, de har tjatat jättemycket. Axel, hej bror, vad gör du? Ja, men det är fitta! Alltså sluta! Jag kommer! Vad gör du så? Jag kan inte skrika dig längre, du är död. Ja, men det ska efterbli. Red Dead håller på att säga. Resident Evil. Och där är jag. Ska jag hämta ut den, David? Ja, kör på det. Är det fest? Får man komma? Får man ta med sig någon? Hur många är du för? Amen. Amen. Alltså! Herre Jesus Gud. Ge mig katterna. Samson, kom hit. Nu är det dags att gömma dig. Samson, kom. Kom hit. Du får klappa en sista gång. Nej, du kommer ta honom. Du kommer ringa socialen. Djursocialen eller vad heter. Kom nu kissa. Gå hem. Åh oh, gud! Gick det bra? Samson. Du ska tappa så högt. Han har brutit något. Det är en klump. Vänta, det är lobby va? Vill ni vadra på blåljus så trycka fullt? Hur länge ska vi streama idag? Hur länge?